Esan, jag heter David Azalin och jag är född och växte upp i Italien. Sedan september 2019 ingår jag i styrelsen av den ideella föreningen SI, som står för Sverige Italien. Föreningen vill främja kulturellt utbyte mellan de två länderna. Den 28 februari klockan 19 på Trelleborgs bibliotek kommer vi att prata om den italienska cyklisten Fausto Coppi. Denna kvällen hör ihop med den tidigare föreläsningen om Alfred Nobel som vi gjorde den 23 januari, där vi pratade bland annat om likheterna och kopplingar mellan Italien och Sverige. Den 28 februari kommer vi också att prata om kopplingar mellan de två länderna och mellan Alfred Nobel och Fausto Coppi. Först och främst kommer vi att prata om Fausto Coppis idrottsprestationer och liv. Vi kommer att ha besök från Italien och två borgmästare och Fausto Coppis son och ordförande för Fausto Coppis förening. Eventet kommer att sändas live via nätet och kommer att följas från Italien. Det kommer att vara en kväll med olika tema som till exempel cykling, idrottshistoria och mått i synnerhet från södra Piemonte. Jag hoppas verkligen att många personer kommer att delta i eventet och några representant för svensk cykling och idrott kommer att finnas på plats. Ni kan hitta mina kontaktuppgifter i slutet av denna video och ni är hjärtligt välkomna att kontakta mig för frågor eller kompletteringar. Hoppas vi ses i Trelleborg den 28 februari och jag önskar er en fortsatt trevlig dag.